Ibrovic. Tackla mig, tackla mig. Kom igen, testa. Och Raudem. Oh, Ibra. Ännu då, Det där är bra! Det där är bra! Det här är perfekt distance. Allting Roberto Carlos. Oh my god, det här kan vara slutet, boys. Kan vi sätta den nu? Kommer det perfekt kraft? Vi drar den! Right boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå allihopa och varmt välkomna! Idag ska jag återskapa några av de snyggaste målen som någonsin har gjort i fotbollens historia i FIFA 22. Den här videon har tagit flera veckor att spela in, så jag skulle verkligen uppskatta det om ni tummar upp den här videon och prenumererade. Vi satsar på 100 000 prenumeranter och vi har precis kommit över 40 000, så jag skulle uppskatta det om du vill hjälpa mig på vägen, Theo. Det första målet vi kommer återskapa är Roberto Carlos frisparksmål mot Frankrike 1997. Holy Jesus. Men för att få en så bra chans som möjligt att kunna återskapa denna frisparken, ska vi köpa Roberto Carlos bästa kort, Moments-kortet. Och vet du vad? Vi sitter bara jäger på dem. För vad ska vi annars göra? Försvara? Nej. Jag gick in i den här utmaningen i tron om att det skulle vara ganska lätt. Jag menar, det är bara ett frisparksmål. Det är ju bara sikt att skjuta, för guds skull. Men sen kom jag på att det är FIFA 22. Och mättan i detta spelet är tydligen att inte överhuvudtaget röra cirkeln eller fyrkanten. Kolla hur min Neymar studsar genom hans försvar medan han istället springer runt i cirklar. Det här var varenda game jag spelade. Killen låt mig hellre göra ett mål än att ge mig en frispark, för guds skull, snälla mannen. Vissa gånger tog det säkert 5 matcher innan jag ens fick en frispark, som såklart inte gick mål heller. Oh my god, det går inte in, det är omöjligt, helt ärligt. Online och allting, din, alltså det här spel, jag blir galen, helt ärligt, jag blir galen. Och by the way också, jag tog jättemycket inspiration från denna videon här, det kommer finnas i beskrivningen. De förklarar exakt hur man gör frisparken med Roberto Carlos. Först siktar man lite utanför målet till höger, sen tar man lite kraft, och sen måste man gå ner med joysticken, och sen uppåt och följa hela vägen vid ytterramen på höger sidan. Hi guys. Oh. Varenda jag fick en del chanser, okej, okay? Jag fick en del chanser att skjuta, men jag missade varenda en. Den satte i stolpe, ribba, och den var, alltså den var utanför och det gick inte ens på mål. Sen kom vi till det perfekta tillfället. Jag bryr mig inte, vi kan förlora den här matchen med Abraham, okej? Jag bryr mig inte, jag måste bara få målet. Ibrahimovic. Tackla mig, kom igen, testa. Ibrahim. Det där är bra, det här är perfekt distance, allting Roberto Carlos. Oh my god, det här kan vara slutet, boys. Kan vi sätta den nu? Kommer det perfekt kraft? Vi drar den! Oh, what a save! Nej! Jag hade det! Jag är upp! Vi kommer aldrig någonsin sätta detta. Det här, vet ni hur svårt detta är? Jag har gjort svåra challenges förut, men detta, det är nästan omöjligt online. Hyfsat bra sträcka. Det är inte alls så långt från han sköter, men vet du vad? Vid det här laget bryr jag mig inte. Jag har testat detta i så många veckor nu. Här, det här måste gå snälla, Roberto Carlos. Bara sätt den. What the fuck? Okej, denna punkten är till och med ännu närmare. Nu, Roberto Carlos, bara vi sätter den. Jag bryr mig inte. Jag orkar inte spela online. Den här går in. Den är...
gud, den kommer alltid så... Men om jag går närmare så kommer jag träffa muren. Det går inte att få in den alltså. Carlos, hur gjorde du det i verkligheten? Let's go nu, kom igen. Sista chansen. Roberto Carlos. Kom igen nu. Oh my god, det var perfekt! Precis utanför straffområdet. Ah, det kunde inte varit bättre. I f***ing för Champions. Oh my god, det här är faktiskt jättelångt ut. Han flyttar målvakten! Han flyttar målvakten inför Champions! Vänta! Roberto Carlos! Du fucking missade när han har flyttat mål. Vänta, han... Jag tror att han... Vänta, ge mig denna frispark. Jag tror att han har börjat inse vad jag försöker göra. Om vi får en till frispark, kom igen, tackla mig. Tackla mig, bro. Tackla mig. Han gör det, yes, okej, det här är bra. Det här är bra, vänta, vi måste klara detta game. Tänk så här, så gälls det, det gälls fortfarande. Åh, oh, yes, om denna inte går in. Jag svär på gud, boys, om denna inte går in. Kom igen nu. Let's go. Oh, det var, jag tror det var ribba in också. Äntligen, boys. Yes, jag kan äntligen slappna om. Oh my god. Äntligen. Hur mycket kostar han? Han har säkert droppat jättemycket. 585? Han har gått upp i pris! Och det är därför, mina vänner, som folk kallar mig master tradern i FIFA. Köpte honom 50k profit. Easy boys, easy win. Nästa mål att återskapa är Lionel Messis mål mot Getafe. Assistencia de Xavi, mesca planeta para Messi, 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 Messi. Immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. Ganska snyggt mål, eller hur? För att kunna återskapa detta Messi-målet behöver vi såklart en Lionel Messi. Så jag vill bara tacka EA Sports för välgörenheten av att låta mig packa Team of Season Messi. Let's go. Problemet med detta målet är att för det första, Lionel Messi har inte alls så långt hår längre. För det andra också, det är jättesvårt att... Nej! Nej! Det där var nästan första försöket, goddamn. Det börjar bli lite jobbigt, vi spelar i division 3. Så motståndarna blir bara bättre och bättre, för vi vinner ju såklart matcherna vi spelar. Det här blir svårt. Problemet är där i början. Jag tror att han tunnlar någon snubbe i början, vilket jag har ingen aning om, för det går inte att tunnla någon i FIFA 22. Så jag vet inte hur vi ska lösa det. Men här har vi det. Ankarameshi. Ankarameshi. Oh, wow, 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 wow. Det där var snyggt. Det är inte, okej, det är lite för mycket översteg och sånt där. Det var inte riktigt, det var inte exakt. Det är väldigt nära, men det är inte exakt. Vi måste fortsätta, boys. Ankarameshi. Ankarameshi, Ankarameshi. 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 Jesus, det är så lätt att dribbla med honom, man. Nice. Det börjar bli lite förutsägbart, för de vet att jag aldrig ska passa till Messi här på kanten. För det är allting jag försöker göra. Det är lite många här nu. Aha! Oh, vi har den! Det är målen då. Men det är inte målet vi vill göra, men vi gör ett mål i alla fall. Solskör av alla personer. Messi, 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 immens Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oh, det här är nästan exakt ju! Snälla, gå ut mål mer. Det blir målen då! Så Messi behöver inte slänga sig och målvakten går inte ut mer. Men det där är typ så när man kan komma. Helt ärligt. Jag tänker räkna det, jag bryr mig inte. Vi har så många andra mål att göra nu. Vi går vidare till nästa mål. 2018, året av World Cup. Men även året där en av de snyggaste målen någonsin har gjorts. Det är dags för oss att återskapa detta, boys. Och som tur är, boys, så har jag en first owner, Cristiano Ronaldo 97 rated Team of Season i klubben. Vi kommer sätta honom i detta laget. Ser ganska nice ut. Snälla. Åh. Oh. Ja. Varför tar du vad gör bicicleter, Ronaldo? Jag ser, oh my god. Okej, men jag tror att jag har det nu. Jag har testat jättemånga mål i squad battles. Jag är redo att gå in i online nu. Och Pedro till Bale. Det finns inget vackrare till Ronaldo. Det är perfekt. Ja, oh, det är så mycket yta. Yes, du är helt öppen, Ronaldo! Oh my...
Kan vi inte bara låtsas? Kan vi inte bara låtsas att den går in där? Tjej, animerade. Kolla, oh, det blir mål. Oh, vi klarade det. Ej, vi går vidare till nästa skott. Vi går vidare till nästa skott nu. Såklart är det inte viktigt om vi vinner eller förlorar, men det är alltid mycket najsare. Så nu kör vi. Cristiano Ronaldo. Okej, första chansen. Det blir ingen bicicleta, men vi fortsätter. Oh, räknas hörnor, boys. Men det räknas hörnor. Det här kan vara något, det här kan vara något. Yes, Ronaldo. Oh, första bissarna testar. Och det är han får inte den. Efter så många försök och så många missade chanser. Det är nästan exakt samma position i strafffältet. Och det är likadant bicicleta. Jag kommer inte få något bättre. Jag kommer inte få något bättre om jag spelar typ en månad till. Vi måste gå till nästa mål. Nästa ett sånt mål som ser lättare ut än vad det egentligen är. För det första måste du ha rätt positionering. Men för det andra måste du ha den perfekta volleyn som är lite böjd. Oh, direkt. Yes, direkt. Sidan, stanna kvar där. Stanna kvar där, Sidan. Sidan, gå ut igen. Vad tar han vägen? Okej. Okay. Åh, oh, det där det oh, men det nej, det är inte vi kan inte tillåta det, boys. Första matchen och det är volley, det är typ exakt samma volley, men vi kan inte tillåta det, mannen. Det räcker inte, det räcker inte. Jag vill ha något bättre. Yes, denna gången. Denna gången. Nej, men se där, vad gör du? Oj, oj, oj. Easy, let's go. Easy boys. Oh, det här kan vara, det här. Oh my god, det där är typ snyggare mål än Zidane gjorde i verkligheten, men det gäller inte! Jag blir galen, jag vet inte vad jag ska göra, mannen. Yes. Oh! Det var inte perfekt. Jag tror inte det räknas, men det var nästan exakt om han bara hade gjort en annan animation. Nice. Det är Zidane, Zidane är öppen. Zidane! For fuck's sake! Sådär, Hernandez får den. Jag tror att det var en ytterback som assisterade Zidane också. Yes, Zidane, perfekt där. Slå in bara gör mål. Fuck. Det där var exakt perfekt positionering som målet också. Oh my god, De Bruyne. Och Zidane här också. Det här kan bli målet, Zidane. Det är fel jul. Åh, han måste ta med vänsterfoten. Det är snyggt ändå. Det är perfekt nedtagning. Men det är fel fot. Så detta målet här. Det här är lite konstigt. Kolla bara först och sen ska jag förklara. Åh, perfekt. Tiki-taken. Yes, det där är okej. Zidane nu. Rätt. Åh! Det där är typ rätt. Det var inte riktigt mottagningen. Så dumma mig hade fått för mig att Zidane av någon annan gjorde en mottagning innan han drog sitt skott. Men det gjorde han inte. Det var bara en volley. Så detta målet var typ perfekt. Det enda som var fel är att för det första målvakten vet inte vad han gjorde. Men för det andra, varför har vi en röd tröja på oss? Varför har motståndarlaget Real Madrid-kittet? Alltså, men oroa dig inte. Det kommer komma ett bättre mål här. Okej, denna matchen har vi i alla fall Real Madrid-kittet. Så denna gången kan det se snyggt ut. Hernandez, in till Zidane och... Charlo bara. Tror inte, boy. Zidane. Oh my god! Vilket mål! Zinedine Zidane! Ja! Det där... Det är inte riktigt hans riktiga mål. Men det där är banne mig snyggare än det riktiga målet ju.
Good ball for Roberto Carlos. Hooked into the penalty area towards Zidane! Zidane! Yes! Zidane! Yes! Oh! Vi har det! Vi har i Real Madrid-tiden! Och kolla replay! Kolla replay! Perfekt positionering, exakt där han stod, skottet i krysset och allting. Vi kunde knappt bli bättre. Det där är en dubblett av hans fucking muse. Åh, äntligen, äntligen klara boys. Nästa och sista målet vi kommer försöka återskapa idag är Zlatan Ibrahimovic, kungens egna volley mot England. Ibrahimovic kan göra fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är ju Hart ute och det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag sett! Det här målet är f***ing omöjligt, okej? Okay? Det här kommer aldrig någonsin gå. För det första är han typ 30 meter utanför boxen. För det andra är det den volleyn som jag redan haft svårt med Cristiano Ronaldos 97-rata team of season. Och sen för det tredje så måste Ibra bli helt fri utanför boxen. Plus att målvakten redan måste vara långt utanför så den ska gå in från början. Men det stoppar mig inte från att försöka. Det här är laget vi kommer att köra med. Enligt mig, det är ganska smexigt lag egentligen. Ibra på striker, nu kör vi. Ja, detta kommer aldrig gå utan hjälp. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är ju Hart ute! Låt den gå in, låt den gå in! Räkna med det boys, kommentera.